När du studerar på distans är det lite extra viktigt att du har koll på var du hittar information, så att du vet vad som är på gång i din kurs och vet vad som förväntas av dig. I de allra flesta kurser är det så att det ligger kursinformation samlad någonstans i kursytan. Det kan se ut på lite olika vis. Men det händer ju saker hela tiden, och därför är det också så att så gott som alla lärare använder anslagstavlan i Canvas och lägger ut anslag. De allra senaste anslagen i din kurs, de ser du redan på startsidan. Men om du vill in och titta på lite äldre anslag så kan du klicka här där det står anslag, så ser du alla anslag som har lagts ut i kursen. I en del kurser är det också så att man under diskussioner har ett frågeforum, så där kan också vara lönt att kolla. Om du är programstudent så ska du se till att ha koll på var du hittar din programyta. För även i programytan kan det komma information som är viktig att ta del av. Och sist men inte minst, en väldigt viktig väg till information för dig som student är studentportalen. Det går att hitta den inifrån Canvas. Om du klickar där det står HKR-verktyg inne i din kurs, så kommer du att hitta studentportalen här uppe. Men ett faktiskt mycket enklare sätt att hitta till studentportalen, det är att skriva studentportal.hkr.se i din webbläsare. För då kommer du direkt dit. Och när du har loggat in på studentportalen, då hittar du de allra senaste nyheterna från Högskolan Kristianstad. Och du har också möjlighet att gå in på din egen sida eller på ditt schema.